Tjena! Det är Ampus här igen och välkomna till del 18 i spår. Jag har ännu inte kunnat lösa detta med det här. Men jag kör med det här ljudet på nu för jag tycker det är ganska gött att ha på ljudeffekter och sådär. Men jag får säga till om det blir störande. I alla fall. Jag ska se om inte de här har lite uppdrag åt mig någonting. Jag vill gärna utöka mitt imperium. Eller få pengar menar jag. I alla fall. Det här är andra gången jag försöker spela in det avsnitt för att det kraschade så fint sist. Så jag ska nog se till att försöka spara lite oftare. För det är inte så kul när det kraschar. Nu fick jag ett uppdrag här. Hitta och leverera 3 tallrik-artefakter. Tallrik-artefakter. Det var ett fint namn på artefakter, du. Lite för fint för min smak, skulle jag säga. Men var det inte hitbart? Nej, nu fick jag krydda mig. Vänta. Jo, men det är ju här. Det är ju här, eller? Ja, det måste vara här. Planeten... Vad har vi för planet här? Där! Den ska vi till, tror jag. Ja, det ska vi. Okej, här ska det finnas en. Tror jag. Jag får ett utslag på min radar, du. Eller min scanner, det är kanske samma sak jag vinner. Jo, men... radar borde det vara. Ja. Oh shit, vad händer? Vad händer? Ditt lastutrymme är fullt. Du måste frigöra någon plats här. Jaha, men då får vi slänga lite grejer. Jag behöver inte de här växterna, tror jag. Jag kan slänga dem. Jag är inte så förtjust i växter i alla fall. Så, ja. Där. Det är nog dags att köpa lite större lastutrymme med. För det är lite tomt nu. Eller, det är fullt. Det är lite litet är det. Så, ja. Det var min planet, men den är redan samlat grejer ifrån, så den skiter vi. Här är inte ens vatt. Nu sparar vi här, så. Nu sparar vi. Det är en bra sak att göra, tycker jag. Faktiskt. Jag vet inte hur långt jag ska gå med den här Let's Playen, för jag har inte lust att hålla på ända till Galaxus Mitt igen. Om ni undrar vad som händer i Galaxus Mitt får ni kolla på min gamla Let's Play, för där kommer jag till Galaxus Mitt i alla fall. Men jag vet inte hur länge jag ska hålla på. Men vi körde väl vidare så får vi se när jag tröttnar. Men det är ju inte ens den här planeten ju. Vad fuck det hit för? Det var ju ytterst onödigt måste jag säga. Kan testa åka till den här planeten istället. Avos, den finns ju till och med i min uppgiftsbeskrivning. Kan funka mycket bättre tror jag. Okej. Här, nu får jag utslag på radarn här igen. Här ligger någonting. Kan det vara min tallrik artefakt? Ja. Tallrik heter det bara. Jag måste bara se hur den ser ut. Om den finns här. Sällsynta, är det här eller? Tallrik, nej. Inte här. Någonstans. Ska den ligga? Nej, jag tror inte det. Nej, okej. Det var bara sån här uppdragsgrej då som bara finns i uppdrag och inte alls i något annat. I någon annan bok. That's fine. Okej. Dock vi vill hitta antar jag. Och här är vi väl hitta antar jag. Så. Oh, men här är det någonting. Masters. Kanske något mer än bara den tallrik-artefakten. Det ska bli spännande att ta reda på. Vilken vattnig planet det är va. Men det gör inget. Åh! Lasursten! Lasursten! Det låter bra. Det låter riktigt bra. Vad är det här? Ja, det var den. Just det, vad bra. Då har vi alla tallrikar. Det borde finnas fler uppdrag någonstans, men jag vet inte vad jag ska göra åt det. Nu har jag ganska mycket pengar ändå, tror jag. Tycker jag. Vill jag påstå? Åker ner här bara för att kolla om det är någon artefakt här. Det är alltid värt det liksom, man vet aldrig. Man vet aldrig vad man kan hitta i rymden. Bam, bada, bam, bam. Ah, ja, Vintergatan. Nostalgi. Nostalgi gånger 15 typ. Då så. Då vill vi se. Hur kan man lyckliga rekommendör? Får vi inga pengar för det? Va? Får inga pengar? Siginus. Ska vi leverera dem till? Tänkte du det? Jag tänkte väl det du. Är det här då eller? Ja det är det. Gött. Här då alltså. Då kör vi. Så. Jag måste få betalt där borta igen. Shit, alltså mycket åkande det är för att få lite
betalt. Okej, okay. What? Ja, ah, den sån där tärningsplanet igen. De är skitkonstiga, jag fattar inte hur de blir så. 60 000, det är ju något i alla fall. Ska se om de kanske vill ha lite krydda ute med. Åh! 40 000! För en grön krydda. Du skämtar, det är skitmycket ju. Shit. Jäklar. Den här planeten måste jag komma ihåg. Var ligger den? Den här alltså, okej. Okay. Måste åka till något annat ställe som har grönt. Här typ. Kan du se om jag kan köpa lite av de här kanske. De har nog lite grönt jag kan köpa utav dem. Ska se här. Handel. Nej, det hade de inte. Här har de ju lastutrymme ju. Alltså jag undrar om jag ska köpa det alltså. Det är nästan bra att ha alltså. Jag kan köpa båda de här två. Jag har råd. Jag har råd. Så. Perfekt. Då så. Då så. Jättebra du. Men du, vi kanske borde ta och köpa kolonipark. Du. Det är ju väldigt bra när man ska plantera kolonier det var. Återvänd till hemplaneten. Ett nytt uppdrag väntar. Hälsningar. Jaha, ett nytt uppdrag alltså. Och de hade ingenting här, nej. Nej, det gör inget. Okej, okay. Vi får se om uppdragscentralen har den här. Kapten, är du redo att utöka? Bla bla bla. Jag vill inte ha krig. Får nya allierade, det var kul. Adjö. Ja, men det var allt tydligen. Okej. Okay. Jag brukar inte få något betalt utav hemplaneten då, så... Nej, okej. Okay, men jag borde ta och kolla om jag inte kan... den här... Gud, den har inte kommit alls långt ju. I handelsplaneringen, jag får säga. Det var det heter. Jag måste få det som en vana att spara nu, för det är verkligen värt det. Ifall det skulle krascha. Ja, nej, men jag utforskar lite planeter och ser vad jag kan hitta. Den här delen får heta... Planetutforskning. Artefakter. Här bodde det till och med några. Ja, ah, det är civilisationsfasen. Då ska vi inte störa, du. Nej, det ska vi inte göra. Kan samla en liten kryddor här borta, kanske. Ska se om vi har någonting här. Kanske. Ja, en krydda hade ni. Perfekt. Och sex gröna, va? What? Varför är den gröna ifrån egentligen? Jag fattar inte det. Ja, nu åker vi och säljer. Man får skitmycket för den gröna ju. Fattar inte. Här. Här, nu ska vi se. Grönt. I love green. 242 000! Shit! Det är hur mycket varg som helst. Jaja, Ingen gammal samtal från GoPlatinPel. Igen! Ni får aldrig nog, ni. Men hej! Vad analys visar att du kan undvara. Va? Jag kan faktiskt göra det. Eller så startar vi krig mot dem. Skulle vi kunna göra. Nu är de arga. Okej. Vanflygare 2. Inte stellär drift 2. Det är bra att ha. För då kan man åka långt, tror jag. Om jag vet rätt. Shit. Vi ska kolla vad de säger om jag ska starta ett krig. Vad de vill att jag ska attackera för någonting. Jag vill inte attackera någon jag är vän mot. Här. GoPlatinPel hemligt. Vi har försökt förhandla fredligt med GoPlatinPel hemlighet en tid nu, men alla våra försök har visat sig lönlösa. Deras snobbiga uppkomlingar ger oss inga val. Tyvärr måste vi visa dem odiskutabla makt och till få den med en liten koloni som ägs av GoPlatinPel och förstör alla städer du hittar där. Hohoho, yes, det låter bra. Jag är sugen på att förstöra de där goblarna. Ja, men jag kan köpa inte sådär drift nu. Som är gött. Jag undrar om jag ska köpa något vapen istället. Men jag vet inte om jag... De har inte något vapen att sälja. Ja, vi köper inte sådär drift. Och så drar vi bort och förstör det där. Okej, okay. Förstör det där. Ja. Här. Ska se. Först kanske vi kan sälja lite till dem. De vill. Nej, det vill de inte. De är inte så snälla fortfarande längre. Okej, okay, men då kör vi nu då. Här. Många kolonier har de här egentligen? Ska se. In med dig, där. Men de har ju bara en ju. Vad händer nu? Vad händer nu? Meddelande från radarn. Men det...
Det är dags för krig. Använd dina vapen för att förstöra alla uppgifter på planeten. Tvinga dem att kapitulera och välj sedan om du vill utplåna dem eller ta dem till fånge. Jag vill utplåna dem såklart. Plundringspartaj! Locka pirater att anfalla planeten. Det kan vi ta någon annan gång. Den låter bra, men inte nu. Vi kan ta det nästa gång vi attackerar några. Okej. Jag undrar om... ska jag ta och förstöra skeppen först kanske? Tror ni jag gör det faktiskt. Vad är skeppen? Det var ju nyss massa skepp här, men jag vet inte. Här borta. I deras hemkoloni kanske. Här, där är det skepp. Ska se. Vi kan skjuta lite på honom. Haha. Nej. Bitch. Shit. Den... vill inte träffa. Shit. Ta lasen istället. Åh, shit. Jag kommer dö. Eller inte kanske. Men nästan. I'm the king of the world. Haha. Fick honom. Där är den till. Men han är feg. Åh, shit alltså. Jäklar. Nu håller jag på att dö med det. Så, perfekt. Nu är det bara att köra här ju. Så himla fort det gick. Men ditt försvarstorn här. Kan vi ta den först kanske? I have the power. In my hand. Så, nu kör vi. Va? Skämtar du? Måste jag använda lasen för... Ja, men det tar inte så lång tid. Det tar inte så lång tid, så det är lugnt. Krigshetsare 1. Minibomb, det är bra att ha. Det ska vi equippa sen. Men vad vill du? Det är bara rationellt att dra slutsatser att endast en civilisation kan ha hela världen över galaxen. Och den arten måste vara vi. Låt kriget börja. Sluta skulle jag säga. Fortsatt motstånd tog det vara meningslöst. Acceptera vår kapitulation. Nej, jag tror jag skulle känna mer på förstörelse. Ja, jag tror det med. Okej. Det gick bra det här. Pengar fick jag nu. Här skulle jag kunna upprätta en koloni ändå. Men jag hade kolonipack. Har jag det eller? Men det har jag ju också. Vi sätter den här. Vi gör det. Så, perfekt. Nu hade vi en koloni här borta. På en planet som jag inte vet vad det är. Men det fanns ju djur här på till och med. Som är gött. Det kan vi ju... jag kan säga vad nu. Nej, det kan man bara göra utanför. Och rymden. Grattis, du har fått titeln amiral. Ja, men tack så mycket. Nu kan jag sålla upp den där. Så, perfekt. Vi åker på spara nu innan vi gör någonting. Ifall att något skulle hända liksom. Jag har fått det här som en vana nu att vilja spara. Som ni kanske märker. Okej, då ska vi se. Jag ska se om jag kan fixa till den här kolonin lite. Här, nu ska vi se. Har jag råd att sätta ut grejer här kanske? Ska se. Okej, nu ska vi se. Hus. Jag vill inte skapa tors här nu. Vi kan ta den här... kött. Bacon. Mat. Ham. Burgare. Nej, ham. Ham finns det grejer på. Vänta, vi kan ta något annat. Vi tar bil. Nej. Hus. Hus, här nu. Här. Hej, hus i mitt kvarter. Den blir bra. Okej, vi sätter ut den här. Nej, det gör vi inte alls det. Vi ska först göra underhållning. Underhållning. Eller så tar vi någon sån här... Lustiga huset. Men det är ju min, det är jag som har gjort det. Vi tar någon annan. Söker på... Tivo. Nej. Underhållning. Hus kan vi söka på. Nu ska vi se. Här! Varuhus, det är så fint. Och så kan vi ta någon fabrik. Typ den där till exempel. Kyla fabrik. Det blir så perfekt så. Så, då börjar vi med fabriken då. Sätter vi den där kanske. Sen underhållning där. Ett hus där eller? Ja. Och sen ska vi ha en fabrik. Nej. Jo, underhållning där. Nej, fabrik här tänkte jag. Men nu står ju fabriken och underhållning bredvid varandra. Det var inte meningen. Så vi kan ställa huset där och underhållningen där. Nu blir det bra. Nu blir det bra. Och sätter vi fabriken där. Och ett hus där. Nu blev det väldigt mycket hus in till
stadshuset här. Det är ju lite dumt, eftersom då tjänar vi ingenting på det. Vi sätter en fabrik här istället. Och så sätter vi ett hus där. Och sen sätter vi en under... Nej, inte alls underhållning. Vi sätter en fabrik där också. Nu är det bra. Nu är jag redo. Okej, då kör vi. Minipuls, miniautomatspränga och liten hälsa. Tack så mycket. Det behövde jag. Okej, perfekt. Nu har vi en till koloni här med. Det är ju skitbra då. Skitbra. Då har vi kanske lite nya kryddor här med. Ska se. Ja, en har vi. Det är ju perfekt. Så, nu fick jag lite pengar här. Men jag vet inte hur mycket, för jag läste inte. Men... Så, då har jag inga fler uppdrag på hemplaneten. Det är ju bra. Det är ju framsteg kan vi säga. Jag undrar om jag ska... Nu kan jag köpa lite grejer. Ska jag köpa en liten hälsa eller ska... Vad ska jag köpa för någonting? Jag köper en liten hälsa. Det är lockande. Det är riktigt lockande, du. Jag tror vi har en planet här med. Kan samla upp lite kryddor. 16 minuter allt på. Det är lugnt. Vi har tid. Okej. Okay. Vad kunde man sälja den nu då? Sa vi. Här kunde man sälja lite. Så jag visst. Här, så ser jag. Här kan vi sälja lite gula kryddor. Och även röda kryddor. Och sen tror jag att vi har ju massa gröna kryddor. Jag undrar om vi inte... Nu fick jag någonting. Köpman fick jag. Här är någonting ju. Kolla vad det är här kanske. Fast det är säkert pirater. Tror jag. Nej, det är inte alls det. Okej, då kör vi. Vad är detta för någonting? Gyllene geod. Nu har jag två geoder ju. Gött. Eller tre om man räknar med en gula med. Och en samling. Den går bra nu. Kan man säga. Så här. Och vad var det? Jag kan spara igen. Jag är beroende av att spara nu känner jag. Okej, vi kan åka bort hit. Här går det bra att sälja grön och kryddor. Det vet vi. Det har vi lärt oss nu. Sådär. Så säljer vi dem. Så himla mycket man får för dem. Det är sjukt alltså. Nu kan vi köpa minibomba. Eller kanske minipuls. Jag vet inte. Minibomb köper vi tror jag. Eller? Eller köper vi fler kolonipark. Funkar också. Jag vet inte alltså. Minautomatspringare. Det är bra att ha. Men jag köper minibomb i alla fall. Jag känner att jag vill ha någonting att förstöra städer med i framtiden. Nu kan vi köpa en minautomatspringare också i alla fall. För YOLO liksom. Så. Jag bara utforskar lite planeten nu och ser vad som finns här. Man vet ju aldrig. Nej, här verkar det tomt. Och här borta är kanske. Här bor ju folk till och med. Coolt! Där, nu ska vi se. Trevligt att träffa dig. Du var inte så glad, men det gör inget. Nej, de har inget roligt här. Du kanske har något uppdrag i alla fall. Vad hittar jag den? Så. Hämta en röd krydda från planeten Fornel. Inte det är min planet, känner igen det. Oj shit, oj jäklar, ja de är arga på mig. Din art är för ologiskt och tanklöst att överleva. Gör er beredda på utrotning. Lycka till du, lycka till. Ja, nu ska jag och hämta lite krydda hade jag tänkt. Svilas heter den planetsystemet. Med den? Nej. Svilas. Vilken är där då? Det blir inte någon utav... Nej. Men det är ju min ju. Det är ju min. Tänkte väl det. Det är ju min planet som är Fornus. Varför ska jag hit här? Jaha, jag skulle bara ta upp min krydda. What the? What is happening? Okej, ja det är lugnt. Då drar vi tillbaka här då. Vill de ha min krydda så himla mycket. Nu är de glada ju. Helt plötsligt. Det ska bli intressant det här. Jaha, ja de fick min krydda. Missionist 3. Kalla på asteroid, atmosfär, frysare, stor energilagring och energimegapaket. Ja, det var allt jag hann med idag. Men tack för att ni tittade. Glöm inte att gilla videon, skriv en kommentar.
och dela videon också. Så syns vi i del 19, tror jag. Ja. Så, hej då!